Pepa. Y yo ya sé Minecraft. A ver, Knapp, ¿qué más tú? Det är det. Yeah. Kolla, vad ska du göra med? Vad är det där? Åh, cool. Du har en glass! Har jag? Ja, bredvid åkoden. Vad är det? Det är en glass! Är det är typ löv, eller? Typ gräs. Ja, det är säkert. Jag tror att det där var riktigt glass. Så man kunde typ äta. Jag vet inte om man kontrollerar det här. Sen drar du den. Ja. Nej, jag ska göra så. Pinnar. Y, om du ska göra då. Y, om du ska droppa en. Y. Y. Nu gjorde du till. Vänta, nej, du kan inte ta det så. Jag måste lägga mina saker där. Yay. Oj, så fin. Ja, det känns som man gör baka någonting. Jag måste göra något. Ja. Come on. Ja, vad ska du göra? Stick. Nej, kolla idag. Stick. I för att droppa en. Ja. Okej, kom igen, det är inte svårt. Det har gått 3 minuter. Det enda jag har craftat är en crafting table. Det enda jag har craftat är en crafting table. Jag kan bara på det. Så, okej. Du kan inte ta det med samma. Jag ska glöm inte. Okej, nu är det en pickaxe. Vad ska du göra nu? Du hugger jord med pickaxe. Vänta, nej, jag vill inte hoppa. Jag hoppar inte. Så. När kommer jag där? Är du där? Där är sten. Jag tror att det, vad är det här för godis? Det är lakris. Kanske. Yay! Maybe crafted table.
Ska du göra ett svärd? Ja. Kolla hur coolt! Det ser ut som ett diamantsvärd. Ja, det är ett svärd. Sen så är det ett diamantsvärd. Åh, oh, det är det. Det är det. Det är det. Counter strike. Why? Counter strike. Snart blir det natt. Nej, jag måste gå hit hem. Eller jag måste göra det. Du måste göra det. Hitta. Finns det ett litet kor som är för godis? Det är ett kor på godis. Hej! Det är polkagrisar. Vad är det? Ta dem. Vad är det? Det är pepparkakor. Jag vill se vad det är. Kolla på! Det finns ett fett far. Pink sheep. Men bakom en pepparkaka, gå ut, så finns det en rosa far. Åh, oh, där! Nej, då kommer du. Får droppa den? Den droppar typ. Godis. Godis. Klubbor. Klubbor, klubbor. Måste hitta lite grisar. Det var nog allt för den här videon. Ja. Det är allt. Hej då. Och nu kommer Jasses face reveal. Ja. Jasses face reveal. Han som har spelat den här snubben. Hej.